Alltså, killen i 9A är asnygg! Ja, eller hur? Hallå, han är min. Kolla hur feta Greta! Din tunt! Kom, vi drar. Feta, feta Greta upp hela korridoren. Nej, vet du vad? Följ med mig hem så hjälper jag dig. Okej. Tagning 2. Alltså, tystnad, tagning 4. Säg något, vi måste ju veta hur vi ser det. Tysta, tagning 7. 8. Du står kvar där. Men inte på, filma inte på mig. Inte den drill. Den. Så. Men det blir bra. Vart ska jag gå? Här har vi en glad Sofie efter en hel inspelningsdag. Här har vi en blyg Ann med rosa naglar. Här har vi en Julia som också är jätteglad efter att vi är klara med en inspelning. Och hungrig. Som målar fint. Ja. Jag får också vara med. Hallå, Frida!